Nordström fintar, 2 poäng. Rutinerat. Axel Nordström är en trea. Det är en trea, 5 samma poäng för Axel Nordström. Så Davis stenhårt pass Axel Nordström. Som bara, nej, jag går upp och drar i den själv. Köttar över omkroppen. Rönnqvist, klass mot Rönnqvist tycker jag. Axel Nordström drar trea, bang! Axel Nordströms 10 poäng. Det är tur för den delen. Jonathan Arvidsson, bam! En trea för Jonathan. Axel Nordström. Axel Nordström, 12 poäng. Axel Nordström. Axel Nordström äter upp rummet, Myrtin där inne. Axel Nordström. Nordström då. Bam! Till Steven Davis. Nordström som känner det verkligen idag. Axel Nordström, underbar move.